Ja, de spelar också. De ledde ju länge där. Men de var jätteskräll på det. De var jättebra. Om det här laget sitter på det. Spelar jag i två också. Nej, de fick lika faktiskt. Jag hade inte de jättebra. Systemvetare.
Yeah!
nästan bättre än fan, bara han är så klädd borta. Så här. Ja, jag har helt skott där. Jag har sett länge sedan jag såg Switzer och så här. Ja, nästan inte ett tekniskt fel. Alltså. Ja, bara för det så kom det. Kom igen nu, Fredrik! Thank you.
på 2 år. Fortsätt jobba igenom, det är det.
Ha ha ha!
Thank you.
Thank you.